Men vad gör du idag? Jag tar på en där och en där och en där. Hjälper du mig? Yep. Mm. Ska vi testa den stora pappas mun? Vi ser om det går. Ja. Yeah man! Tror du det blir bra det här? Ja. Ja, vad ska vi göra här inne? Pissrummet. Pissrum. Ska vi fylla det här med massa pissrummaterial? Ja. Yes.